Men tillbaka till ett CS. Alltså, bara ett exempel på att kolla på SK med Seth. När han kom in, den energin han gett laget. Alltså det är ju allt. Hans skill var inte liksom på högsta nivå direkt när han går ner. Men jag tror vanligt på karaktären och kom till finalen. Det gjorde han inte förut. Nu har han blivit också en jävla bra spelare igen. Första eventet han kom till så var han ju inte lika bra som han var förut. Då kunde ju Spawn lika gärna spela och spela lika bra, men han höjde ju laget så enormt bara med sin egen personlighet och stämningen i laget, så det var ju skitviktigt och det gick ju mycket bättre för oss direkt då. Men sen, nu med tiden så har han ju kommit in i sitt eget spel också. Så. Ja, men SK hade ju både Fisker och Heaton kom om. Ni är jävligt bra på att hålla upp stämningen i SK. Det är samma slags spelare. Ja, precis. Jag tror det är viktigt, det behövs. Migge var ju ändå som drog oss jävligt mycket och se till alla. Ja, och X också som satt och skrek. Och Luciano. Ja, Farre också. Han var ju vår maskot. Ja, din lilla syster. Han var hjärtat till laget. Ja, nej, men det är viktigt att ha sådana som boostar moralen. Jag tror det är ovanligare idag, det är det nog. Tappa många av dem har man gjort. Det är få spelare. Förut hade nästan alla lag varsin. Det var liksom huvudingrediens i ett lag. Liksom. Ja. Nu är det få som sticker ut. Kolla på Fnatic, de har ju ingen. Carl är ganska bra på. Man förstår inte när man kollar på dem. De är helt tysta. Det är knäpptyst. De är verkligen. Men det funkar ju för dem å andra sidan. Men själv så vill jag spela med en sån spelare. Det har funkat för de är så jävligt bra. De kunde vara så mycket bättre om de var allt. Lite högre tävlingsnivå. För de kommer till final, då kommer en topp 3 varje event. Men hur många events har de verkligen? De vinner, det var svårt att avsluta. För de har inte tävlingsnivå, de är bara sjukt skillade. Så. Det är bara det. Liksom. Det räcker bara ett krav. Som inte annat när man har folk som mot, jag menar, så hur duktig man än är så kommer ju den där, som du säger, den här tändningen kommer ju mycket av när man känner av hela vi delar allihopa samma typ av energi. Om någon är så blir man påverkad, allting smittar av sig. Därför är det så viktigt att tänka på de bitarna. För om någon sitter där och bara, fan vad snyggt, fan bra, kom igen nu grabbar, kör. Då blir man blir mer taggad att köra. Det är inga konstigheter. Det gäller bara att ha någon person som axlade sig den rollen och vågar kliva upp och vara lite mer högljudd och ta lite kommando när det kommer till de bitarna. Det behöver inte vara ingen. Men hela jantelagerbiten tror jag också på er. Ingen vågar riktigt sticka ut och ta för sig bara. Ni kan inte göra något annat att tacka. Tack för samma. Inte. Lycka till, ses vi. Tack själv. Vinner det här, grabbar. Eller inte. We're gonna change history. Vänta, vi har en till. Of course, I can understand you coming up.